För ungefär ett och ett halvt år sedan läste jag en artikel på Aftonbladet om hur en kille köpte lite ägg på Ica, la dem i en äggmaskin och så fick han två kycklingar. Och min första tanke var, what the fuck går det ens att göra? Jag läste på lite om det och jag såg att flera andra hade gjort det. Jag såg det på YouTube, jag såg på andra artiklar att det är folk som har köpt ägg från matbutiker, lagt dem i en maskin och sen har det blivit kycklingar i hemmet. Jag tyckte det lät jätteintressant så jag gick in på Google, sökte på en äggmaskin. Jag beställde hem en äggmaskin, jag fick den en vecka senare och sen har varit hos mig i ungefär ett och ett halvt år och jag har inte riktigt vågat testa göra det här. Men för tre veckor sedan ungefär tänkte jag att nej, nu testar vi. Vi kör och kollar om det funkar. Så jag drog till Ica, jag drog till City Gross, jag drog till Coop och jag köpte ägg från alla tre butiker. Jag skrev väldigt tydligt på varje ägg, Ica 1, Ica 2 och så vidare, City Gross nummer 1, 2, 3, 4, 5 och på Coop äggen 1, 2, 3, 4. För att just kunna hålla koll på vilket ägg kycklingen kanske kommer ifrån, om det blir någonting, om det är från Coop, City Gross eller Ica. Och det här blev resultatet. Det är några dagar innan de förhoppningsvis kommer ur äggen. Jag beställer en värmeplatta för det finns ju ingen morsa liksom som kan sitta på äggen nu och värma dem när de kommer ut. Helt enkelt, eller ja, kycklingarna helt enkelt. De behöver värme med andra ord. Så jag beställer en värmeplatta och fick jag ett handskrivet brev här. Tack för att du handlar hos oss, Anna och Tina, och en solstråle, tack för det. Och sen fick jag ett sånt här paket med en glad smiley på. Jag vet inte vad det är, det är så här handgjort liksom. Vad tror du att det är? Öppna då. Ja men okej, okay, jag tror så här. Jag tror det är typ så här. Jag tror lite mat. Ja, jag tror det är typ kycklingmat. De antar typ att oj, nu ska han föda kycklingar typ. Ja, det är det. Det är det. Eller det här är väl kycklingmat. Ja, det står någonting. Det är lördagsgodis till hönsen. Står det. 100% naturliga råvaror. Majs, kross, vete, korn, safflor, dal, ja, nakenhavre och raps. Vad fan, det är grejer som inte ens vet vad det är för någonting. Men det är säkert jättegott. Det är godis för konungarna helt enkelt. Där har vi den då. Uff, alltså jag har en känsla att jag råkar beställa en lite för stor alltså. Grejen är så här, jag har inte uppdaterat någonting från de här dagarna. Det här kommer bara bli ett random inslag. Nu, idag är det onsdag. Den stod på dag 17, kommer bli dag 18 typ när som helst. Ja, idag precis, ikväll. Precis. Och det är den 31 mars idag. Men jag tror den här är väldigt stor. Vi kommer nog inte få så många kycklingar att det behövs en sån här stor. Men man vet aldrig i framtiden. Tänk så känner jag bara, nej vet du vad, ska jag fan föda upp lite fler kycklingar. Och så blir det jättemånga. Då kan det vara nice att ha en sån här. Jag är ju rädd att, alltså som fan, att de typ så här. Tänk så knäcks bara äggen i natten och de bara ploppar ut. Och jag är inte redo liksom. De kan ju komma allt från dag 19 till dag 21 typ. Någonstans däremellan. Och det blir dag 19 i natt. Eller nej just det. Ja just det, imorgon kväll blir dag 19. Och sen kopplar man bara i en kabel, antar jag. Ja. Och sen här under. Ja, oh, nej. Nej, det här ska vara mycket längre ner. Ja, den här ska vara det. Du vet, om man kan se på någon bild här. Kan man se på bilden här? Där. Kolla. Så här ska det se ut. De ska bara sticka, alltså de ska nästan bli pressade. Nej, men du fattar vad jag menar. Det ska inte vara så här. Det ser ut som ett jävla hus. Så nu har vi en sån. Känns väldigt bra. Jag var ju i Östersund häromdagen och då sprang in på granngården där. Och köpte lite konungrej, ska jag ta fram det också. Så jag köpte lite, nu ska vi se här. Ja, det här ska tydligen vara nice för dem att glida runt i. Sen köpte jag en vattenautomat som kommer, jag vet inte vad. De kan ju drunkna i vatten väldigt lätt. Så man kan inte bara lägga upp en stor skål med vatten. Så kanske de ploppar i där och så drunknar de. Så den här ska tydligen vara bra, så ska de bara picka lite vatten. Och sen har vi lite foder. Ja, nej det här där är mat. Det är mat. Men nu fick vi ju lite lördagsgodis där också så. Fan, de kommer bli bulkiga, det är bulksisen. Nej, så jag känner mig typ hyfsat redo. De kommer ju typ springa runt i den där lådan. Typ några dagar. Sen vet jag inte riktigt, det är det. Vi får ju se, alltså. Behåller man någon så kanske man köper ett liksom ett hönshus. Du bygger ett. Ska jag bygga ett? Skriven borde göra det. Men jag har ju folk som vill ta de här kycklingarna sen och ha dem liksom. Det är många som har dragit sig. Ja, vi får se. Så jag börjar fan bli sugen på bollen. De är så jävla gulliga. Speciellt nu i början, men sen blir de ju stora och läskiga typ. Jag vet inte vad man gör då. Okej, så först och främst tänker jag att jag kommer tejpa det här. Nej. Vi ska koppla av lite kanter först. Börja med knä. Vi kör en sån här räfflig även. Jag tänker typ att jag kör den här nivån. Är den bra eller? Eller är det för lågt? Nej, vi kör typ här. Tänk så flyger de här typ iväg om de får för sig bara göra det. Vi
tejpa lite här då, så att de inte rymmer. Så där någonting, jag tror det här blir jävligt bra. Sen ska vi lägga ner den här risen. Den kommer att stå i något hörn. De har ändå space att gå runt där. Så det blir nice. Och som sagt, den här ska ju längre ner, mycket längre ner. Så kommer hon kunna springa runt lite här. Annars är det att jag tänkte typ, ja men ska man låta dem vara kvar här inne? Men det är så jävla litet här. Det är alldeles för litet. Fan, fan. Kan ni bara komma ut nu? Ni har varit i det äggen i fan 21 dagar snart. Kom ut nu, det är dags nu. Det är söndag morgon och nu har det gått några timmar, men jag vaknade upp tidigare i morse. Klockan var kanske 8 någonting på morgonen och jag sprang ner hit och tänkte bara okej, snälla, se att det hänt någonting nu. Farsan sa till mig bara, jag var ner för en timme sen och det har inte hänt ett skit. Jag bara, fan, jag går ner ändå och kollar. Så jag glider ner och jag ser att det ligger en skalbit utanför det ägget som ni ser där. Som ni ser där ligger det typ 3-4 skal till ägget. Och uppe på det här ägget som ni ser här, mitt framför, så är det ett hål. Så den har ju försökt picka hål, ett hål där och försöka komma ut. Jag satt här nere ett tag och sen när jag sitter och kollar så kommer det mer ut mer så här bitar. Först var det bara en bit och sen från ingenstans så bara hör jag kycklingen pipa. Bara pip, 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 pip. Höll på kanske 5-10 sekunder, jag vet inte. Och jag bara shit, den kommer ut nu direkt. Men så jag satt upp den här kameran och jag satt upp en annan kamera på de här äggpaketen där. Och jag hade bara sovit typ så här 4-5 timmar. Så jag bara, jag går och lägger mig så länge. Men jag satte igång de här kamerorna så de var på hela tiden. Och sen nu har det väl gått typ 3 timmar sedan dess. Och det har inte hänt någonting. Den fick... Nu. Jag vet inte om ni hörde det här, men den pep igen. Jag har ingen aning, vänta. Betyder det att den är på väg då eller? Alltså grejen är, det är ju bara det här ägget här framme som har det hänt någonting med. Och de andra har det inte hänt någonting med. För jag tror faktiskt den här i mitten här bakom har rört på sig. Den här framme rörde sig också på sig igår kväll. Nu kanske många av er undrar varför det bara ligger 6 stycken ägg i maskinen när det var 26 stycken från början. Och anledningen till det är för att man kan lysa med lampa på ägget när det har varit där i ungefär en vecka, en och en halv vecka. Då kan man se om det är befruktat ägg och om det är en kyckling där i. Och i de här 6 stycken äggen så såg vi faktiskt att ja, men det är någonting där i. Och ja, det är förmodligen en kyckling där i. Medan som andra 20 stycken var det ingen. Så då slängde vi helt enkelt de andra 20 äggen och lät de här 6 stycken vara kvar i maskinen. Jag tycker det är så jäkla sjukt. Det är så jäkla sjukt. Jag var rädd igår. Nej, jag tänkte bara, det kommer inte bli någonting. Det är helt kört. Det var liv i de här, men på något sätt så har de typ dött. Det händer ingenting, det blir ingenting. Men när jag vaknade upp i morse och såg den en liten äggbit bara ligga utanför där. Jag bara, det händer. Och sen hörde jag pipljudet och bara tänkte jag, okej, shit, det här är fucking sjukt. Jag kommer typ ställa upp kameran här. Var redo hela dagen, för jag vill inte missa när de här kommer ur ägget. Och den här processen för kycklingen att komma ut ägget kan ta jättelång tid. Den borde göra på, vad var det? Alltså inom 24 timmar från att den liksom har påbörjat processen. Men det kan ta upp till 2-3 dygn. Såg jag någon skrev, det lät lite överdrivet kanske, jag har ingen aning. Vi får vänta oss helt enkelt. Det vore jättekul ifall någon kom ut ur avfall. Det var ju påsk igår. Idag är det söndag. Fan vilken sjuk timing ändå, det är jävligt sjukt. Alex här, tjena tjena. Alltså, det är jättemycket som händer. Ja, nej, det har hänt grejer nu, senast jag uppdaterade, då hade inte ett skit. Vi har dragit igång en livestream där nere och vi sitter uppifrån och kollar på liven. Det är 1200 personer inne på liven och vi har varit igång i typ 12 minuter. Folk är helt jävla galna. Här ser vi då, vi har liksom en chicken cam. Och här ser vi hur det går. Vi kan gå ner och kolla hur det ser ut där nere. Det är som en studio nere i badrummet nu. Okej, så när man kommer ner här så är det... Laptopen står här. Och här har vi en kamera. Vi har headset så har vi lite musik här också. Alla på Twitch här kan se när allting händer live. För det har hänt mycket, eller mycket, det har hänt en del med det ägget nu på senaste tiden. Man ser näbben sticka upp där i tiden. Lite flera bitar har flygit ut. Det är väl, ja, jag vet inte hur många det är, 7 bitar någonting nu. I morse var det en litet skal som låg där. Så det börjar hända grejer. Jag vet inte när den kommer komma ut. Men man ser näbben sticka upp, alltså helt. Lite då och då. Och sen piper den till hela tiden. Så jävligt kul att vi har den på live. Det låter helt sjukt, men när jag pratar här inne i rummet.
Då börjar den låta. Då börjar den pipa också tillbaka. Ja, folk är helt jävla galna i chatten. Jävligt kul att se. Fy fan. Shit alltså. Streamen dog typ 2 gånger i början. Så jag kopplar en internetkabel här hela vägen. In där. Så att nätet inte ska dö. Så nu verkar det gå bra. Ja, men jag sitter och håller utkik också så att jag... Det, liven är typ 3 sekunder efter tror jag. 2 eller 3 sekunder efter. Jag vill ju se live. Det är jävligt skönt att ha kameran igång. Då kan vi bara sitta uppe i rummet och sitta bekvämt. Och kolla på vad som händer. För det är fan inte så nice att ligga på golvet där nere och bara kolla hela tiden. Jag har gjort det 2 dagar i rad nu. Det är 4:e dagen i rad, du, Alex är här. Oh shit, har du gått? Ja det är det, det är 4:e dagen i rad. Jag vet inte varför du var här för 4 dagar sedan, vad trodde vi då liksom? Men 4 dagar sedan, då var det ju bilköp. Då var det fan bilköpet, ja. Det är fan sant. Men äggen vickade på sig lite då, kom ihåg. De vickade lite på sig, men nu bara, ja. Och då tänkte man ju, imorgon händer det. Exakt. Direkt efter jobbet, bara rakt upp. Ja. Men det hände inget, men idag händer det lite grejer. Ja. Nej, vi får se, jag är bara taggad på att den här då ska komma ur ägget. Och sen kanske att han går runt och pickar lite på de andra och bara, hallå, vakna, kom ut nu liksom. Det är väl det som hade varit drömmen. Fan vad, vilken hype det kommer bli i chatten när den här första kommer ut. Jag tänker att jag har streamen igång tills den kommer ut. Jag fick det sjukaste DM:et precis på Instagram, alltså jag tog av garv. Det är som en grabb som har... Skickade DM, han bara, kan det ens bli bättre? Han sitter och kollar på liven och också har en egen äggmaskin på skrivbordet. Samtidigt som han kollar när mina ägg ska knäckas. Alltså vilken jävla kung. Han sitter där med en äggmaskin på skrivbordet. Alltså. Han är så jävla gullig. Nej. Han är så gullig. Eller hon. Det vet vi inte. Arnold. Det kan ju vara en tjej. Eller en kille. Vi vet inte. Nej, jag har ingen aning. Vad, alltså, hur, alltså, vad som är vanligast. Jag tror det är väl 50-50 eller vadå? Kolla han, den med torken är. Streamen. Vad fan hände? Vi startar en livestream idag. Eller nej. Det var spontant. Jag bara. Nej, vet du vad? Jag startar en livestream. Så kan folk få kolla när de äggen knäcks. Om de gör det liksom. Så jag startar en livestreamen. Och i början var det så här. Rätt nice RPG. När ägget, alltså när den kom ut nu, vad var det? 3400 tittare live. Det är fortfarande 3112 nu. Ja, nej exakt. Alltså det är helt sjukt. Streamen har varit igång i nästan 6 timmar då. Så det är liksom, tack till alla som har kollat. Det är helt jävla galet alltså. Shit. Så här har vi varit, du och jag har varit här nästan hela dagen. Jag har legat här i typ 4 timmar. På det här jävla gården. Du måste vara mer alltså, du var här vid typ. Ja, fan bildbevis på det. Och jag har varit här 4 dagar. Ja, du filmar när föddes. Ja. Det var flaggan ut. Vad spark. Nej, alltså han har krigat så mycket. Så vi vill döpa han till honom. Han är stark. Nej, men han har gjort så många ryck och jag bara, shit, det är riktig krigare. Alla i chatten har skrivit också det. Jag bara, Arnold, vilken krigare den här kycklingen är. Riktig Arnold, så en Arnold. Stark jävla. Eller hon, det vet vi inte. Jag är bara lite rädd för de andra äggen nu. Vi rullar in på dag 22 för, vad kan det vara? 3 timmar. Ja, 3,5 timmar sedan. Så vid dag 22 borde de ha knäckts redan. Det är väl typ det som skrämmer mig lite. Men vi får se. Det kan ta alltså längre tid ibland. Har jag sett och hört och läst och så vidare. Så vi låter det bara vara. Vi låter dem vara. Vi får se ifall kycklingen där inne kanske hjälper de andra. Och kycklingen ska vara här inne nu. Den kommer vara här över natten. Och typ på morgonen. Vi kanske lägger över den. Jag är tillbaka vid 3 imorgon. Ja, du är här imorgon igen. Då flyttar vi över den. Då flyttar vi över den. Ja, men, någon gång på dagen imorgon kommer vi flytta över den till lådan där ute där den får lite käk och lite vatten och grejer. För de kan vara i den här lådan nu i ett dygn. Utan mat och dryck och grejer. Men vi låter den vara här tills imorgon någon gång på dagen. Men fan vad gullig den är och den verkar må bra. Så det här känns så jävla skönt. Fy fan vad sjukt att vi har gjort det. Alltså det är helt sjukt. Ja. Jag fattar inte. Vi har fått upp en kyckling från ett ägg från City Gross i fucking badrummet.
Och vilket nummer var det? City Gross nummer? 9. Nummer 9. Okej, jag gick upp och fortsätter streamen där. Jag ser, jag får ett sms att ni har hållit i den. Yep. Hur jävla gulligt. Kolla, får jag se på den? Okej, så nu har det gått en timme. Lite mer än en timme sedan den kom ut. Hur får jag se? Nej. Men den är så jävla så. Det var gulligt nu. Åh, oh, shit. Vad gullig den är. Vad sjukt. Det är otroligt. Jag vill behålla den. Jag vill behålla den. Ja. Tjena. Är du vaken? Han ligger och sovit här, så jävla söt. Han var blundade och bara låg och sov såhär. Så öppnar man upp lite såhär. Så bara ligger med benen helt utåt och bara, han bara ligger och slaggar alltså. Men jag fattar inte hur de gör det djuret, för näbben är ju stängd liksom. Jag undrar vart det kommer ifrån också, jag tänker på det där. Nu försöker han äta filten. Nu är det ju dag 3 tror jag vi är inne på. Ja, dag 3 sedan han föddes. Jag säger alltid han. Det kan ju vara en hon. Det vet vi inte. Men vi har ju döpt konungen till Arnold än så länge. Jobbigt läge om det... Det är det. Jag kollade faktiskt på videon, för jag sa ju liksom i videon att folk får kommentera typ så här, City Gross nummer 5, City Gross nummer 7 ska heta så här och så här. Men jag hittar ingen som har skrivit. Jag tror det var City Gross nummer 9 tror jag. Jag kan ha helt fel nu. Ja, bild. Är 9. Ja, det är City Gross nummer 9. Jag vet inte, det är säkert någon som har kommenterat vad City Gross nummer 9 ska heta. Men toppkommentarerna, då var det inte någon på nummer 9. Inte vad jag såg, jag kanske har kollat fel. Men alla tycker Arnold passar jävligt bra till han. Så jag vet inte fan, jag tror fan han får heta det alltså. Eller hon. Även om det är en tjej för att heta Arnold. Men tjena, tjena, tjena på er. Nu är det faktiskt 5 dagar efter kycklingen knäcktes, kom ur ägget, föddes, vad man nu vill säga, Arnold som vi kallar han. Eller hon, vi vet inte om det är en kille eller tjej. Det vet man inte, jag vet inte hur långt det tar innan man kan märka sånt. Eller innan man kan se sånt. Om det är en tupp eller höna. Vänta. Vi kan höra konungen pipa lite där inne i badrummet. Så det är 2 grejer som har hänt. 1. Jag filmade dagen efter kyckling hade kräkts och han hade fluffat till sig. Du vet, det tar ju ungefär, ja men ett dygn, en dag innan, alltså vad säger man, pälsen, fluffet, alltså innan han fluffar till sig och blir liksom jättegullig och så vidare. Han var gullig när han föddes också. Och jag filmade det och så vidare. Och massa grejer, en aspergen runt på golvet, jag lekte med det och allt vad det var. Men jag vet inte vad som har hänt. Det materialet har försvunnit. Jag har suttit nu flera timmar och försökt hitta det. Men på något sätt har jag väl formaterat minneskortet. Det har försvunnit. Jättetråkigt att det här har hänt. En annan grej är att min andra kamera som jag alltid brukar filma med, micken på den kameran, eller mic-ingången, har gått sönder för 4:e gången på min Sony A7 III. Jag fattar inte vad det som händer. Så just nu använder jag min gamla kamera här. Det är en Lumix GH4R T500. Inte samma kvalitet på bilden, jag vet, men det får duga, det får funka just nu. Men jag tycker att vi går in och kollar vad Arnold håller på med. Tjena Arnold, god morgon, god morgon. Nej, det springer in och gömmer sig. Det här är en värmeplatta, för vi har ju ingen... den kan ju inte kinga under någon hana. Så den värmer sig här under helt enkelt. Så det är väl 37 grader. Man ska ändra lite graderna beroende på hur många dagar det är och så vidare. Den är inne. Nu är det 5 dagar innan. Jag vill morsan ha lite bättre koll på det här. Där. Tjena! Tjena kompis, är det bra eller? Tjena! Tjena! Som ni ser, alltså Arnold har växt. Här har vi koningen. Jag lägger en filt. Han har somnat. Han ligger och blundar. Tjena kompis! Tjena! Ska du visa hur stor du har blivit? Kom hit, kom hit. Där ja. Shit, du har fått värsta vingarna och grejer. Kan du flyga nu? Oj, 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 jäklar. Du vill flyga iväg. Och där sket du lite. Där sket du. Du älskar att bajsa va? Alltid när du är på golvet ska du bajsa. Du skiter inte på mattan. Han har varit med i mina streams på Twitch här nu. När jag har kört hela veckan här. Och det är höjdpunkten på streamen tycker alla. När jag tar upp han på skrivbordet. Han springer runt på musen och tempor och grejer. Jag kan säga så här, han bajsar alltid när ni är här. Ska du säga till kameran? Hej till YouTube.
Vill du picka? Vill du dricka lite Nocco? Lite Nocco? Åh, ta igen på bordet. Lite Nocco? Han vill ha lite mango alltså, jag tror fan det. Nu kommer skita. Där sket han. Och du äter inte det. Nej, du äter inte det. Det är inte bra för dig Arnold. Bajs kan man bli sjuk av att äta. Dra en till jävla korv där. Han är helt vild. Alltså jag bara säger det. Alltså han var inte så här galen häromdagen. Alltså inte, han var jätteförsiktig och lugn och grej. Alltså han har blivit helt crazy bananas. Alltså speciellt idag. Morsan bara sa till mig, Arnold har blivit riktigt kaxig idag. Så jag bara, aha ja. Alltså grej, han börjar sprattla så mycket ibland. Eller så här, börjar vifta med sina vingar och grej. Han börjar bli så galen, så jag är rädd att han ska bara flyga iväg när jag håller i den så jag går ner från trappan liksom. Okej, shit, åh jävlar! Arnold, nu kör vi cardio. Är du med på cardio? Let's go, cardio! Och nu, lyssna nu vill jag att jag springer tillbaka till Alex. Det är som en papegoja. Vad säger du till dig? Ja, verkligen, helt galet. Kolla. Jag bara kingar runt där. Han gillar ju dig mer än mig, Alex. Ja, det märker jag nu. Jag spenderar 20 timmar. Ja. Alex har varit i badrummet längst och väntat på att äggen ska knäckas. När han skiter på mig. Han sket på mina brallor. Och så käkar han bajset! Oh no! Vi märker ju ganska tydligt att Arnold gillar inte mig lika mycket. Han bajsar på mig och så bara... springer han iväg liksom. Men konungen. Som jag nämnde igår så försvann det lite clips häromdagen när jag filmade. Och några av de clipsen är från vad som hände med de andra äggen. Vi hade ju 6 stycken ägg som vi märkte att det är kycklingar i. Och vi bara fan vad kul. Det är jättemånga som har frågat mig de senaste dagarna. Vad händer med de andra äggen? Blir det fler kycklingar? Ha några vänner och så vidare. Det tråkiga hände. Jättesorgligt och tråkigt. Men de andra 5 äggen som var kvar i maskinen blev inga kycklingar. De har dött. De klarar sig inte. Och där, det där är jättevanligt att man ser att det är en kyckling i. Och man tror att det ska bli en kyckling och hela den där processen. Men sen i slutet så klarar de inte sig. Det är ju tydligen jättevanligt. Och det hände tyvärr med de andra äggen. Så av alla 26 stycken ägg så blev det bara en kyckling. Och det blev Arnold. Blev du din konung? Och du är väldigt vild ska du veta. Kingen då. Ska du bajsa för mig? Jag gick in och kollade vad man skulle göra. Om... för att veta ifall äggen är, ifall kycklingarna inte klarar sig och så vidare. Man kan göra på lite olika sätt, man kan köra ett vattentest genom att lägga i ett ägg i vatten och kolla hur mycket det sjunker och så vidare. Och hur mycket som är vid ytan och så vidare. Lite svårt att förklara, ni kan söka på YouTube själva om ni vill se. Sen så ringde lite folk som hade koll på det här. Man skulle lysa och leta efter en luftbubbla och så vidare. De är döda. Jag lät dem vara kvar i maskinen till dag 26 tror jag. Och de klarar sig tyvärr inte. Vilket är jättesynd. Det är jättetråkigt. Så det blev bara en kyckling. Det är Arnold, din ensam krigare. Det är därför jag säger det. Det är en ensam krigare, konungen. Det är sorgliga av allt det här nu. Jag vet inte vad vi ska göra av honom. Det är... eller hon. Det är det. Vi vet inte om det är en tupp eller hana. Jag vet inte hur schysst det är att låta en kyckling växa upp helt ensam. Utan några vänner. Liksom ingenting. Han är helt ensam i en låda i badrummet som jag har byggt liksom. Det är... jag skulle lämna ta till typ en bondgård med några polare. Ja. Det jag tror också det. För folk har skrivit till mig bara, men har några vänner då? Och jag bara nej, alltså det blev bara en kyckling. Och folk säger det, alltså det är jättesynd. Men du måste typ lämna av han. Jag vill ju bara hans bästa liksom. Men jag vill inte lämna av han heller. Och jag tänkte liksom, ska man föda upp nya kycklingar? Men då är det så här, du tar det liksom, det tar 20 dagar till. 21 dagar till. Han springer runt och bara själv i 21 dagar till. Han har redan varit ensam nu i 6 dagar. Jag tror att det bästa är om han får komma till typ en bondgård eller typ... ja, men till en familj som har kanske fött upp kycklingar som är ganska små fortfarande. De behöver inte vara exakt lika gamla som han. Men alltså det kan vara så, ungefär kycklingar. Det hade varit typ varit bäst tror jag. Sen vad händer ifall han kommer till massa kycklingar nu som är mycket större än han. Och han är helt ensam och liten och han blir typ så här utfryst. De kanske går runt och mobbar han liksom, jag vet inte. Han är bara en gullig liten konung. Jag pratar med lite folk som kan ta hand om honom, som kan ta över honom om man säger så. Så det finns folk, så var inte oroliga. Men jag vet inte bara riktigt vem som är den bästa och den rätta. Jag vill ju fortfarande kunna då hälsa på dig, konungen. Det är det, jag har ju skapat det här hemma i badrummet, det är helt jävla sjukt. Tänk att du kom från Citygross från början, men nu sitter du här och softar med mig. Tjabba. Ja, nu vill jag ut och kinga här va. Jag får se hur jag gör, jag kommer inte bestämma liksom nu i den här videon. Idag är det lördag, jag kommer behålla han i alla fall några dagar till. Tills jag har hittat liksom vart han ska. Men jag vet inte, det känns inte rätt att behålla en kyckling helt själv, helt ensam, en nyfödd kyckling som inte har några vänner eller någonting. Jag vet inte, lever inte de här djuren i flock typ? Det vill säga flockdjur. Borde jag, tror det.
Ja, och de behöver väl ha typ liksom vänner och sådär. Ända sedan jag la upp den här videon har folk skrivit till mig som att du är helt pantad i huvudet, du är dum i huvudet som tror att det kan bli kycklingar från ägg från butiken. Men nu vart det ändå bevisat att det faktiskt funkar. Och jag är inte riktigt förvånad egentligen, eftersom jag har sett att det har fungerat för så många andra också. Jag pratade med min mormor, hon sa också att det kommer fungera. Hon har haft massa höns och kycklingar jättemånga år, hon berättade att det går. Så jag var inte förvånad, men på ett sätt är det ändå sjukt att det faktiskt funkade. Det känns ju så orimligt. Sen har man ju fått höra att nej, men det säljs inga befruktade ägg ifrån butiker, för de ska gå igenom varje ägg och kolla så att de inte är befruktade. Ja, förmodligen så gör de inte det. Sen vet inte jag om de måste gå igenom det. Det kanske bara är så att de inte blir... Jag vet inte vad jag snackar om. I alla fall, det fungerade. Och det roliga är att efter jag la upp att nu har en kyckling kommit ut ett ägg från Citygross, alla som har skrivit, alltså det har varit många som har skrivit, flera hundra personer som har skrivit, du dum i huvudet, det funkar inte, det kommer inte funka, du vet vad, det inte kommer funka. Ingen, alltså inte en enda av de personerna har hört av sig och skrivit. Jo, det är en tjej skrev faktiskt att hej Sampe, jag var faktiskt en av dem som absolut inte trodde att det här skulle fungera, men fan vad sjukt att det funkar och vad kul och grattis liksom. Så det var ändå roligt, men de andra har inte hört av sig faktiskt. Sen är det jättemånga andra som har faktiskt trott på att det kommer gå och grejer. Så det är jättekul att höra det också. Tack för att kolla på den här videon, glöm inte att lämna en tumme upp, prenumerera jättegärna på kanalen om ni är nya. Fan vad jag vill behålla dig i koningen, men jag vet inte om du kommer vilja vara kvar här. Jag gör det här för ditt eget bästa skulle du veta. Det är jävligt synd, jag hade lätt gärna velat haft lite kycklingar. Ha det bra allesammans, tjena.